Välkommen tillbaka till Fortnite Duos med Fudgehard. Det landar... Who is that? That's Fudge! Landar 10 000 män i denna staden. Jag tar mittenhuset nu. Förlåt, jag sa inget heller. Får du den stora kioskan, va? Ja. Nej. Åh, vilket skott! Jag fick han i luften. När han hoppade och jag hoppade. Jag buggerbombar jag när han är. Var är du någonstans? I källan. Ja. Jag löper väl mot dig bara för att se om jag har möjlighet att komma in där. Hjälpa till. Du vet inte om det är någon annan här eller? Sen. Jag bor där uppe någonstans. Ja, oh, det sa alla. Ja, yeah, boy. Här är en till buggybomb om du vill ha det. Vad springer du nu då? Den jävla hjälte du är. Skit i teamplay liksom. Teamplay is for pussies. Han kom inte upp. En är mitt på vägen. Och en är uppe på taket 150. Han såg det där. Brant. Fan kan jag inte träffa mer, jag blir vansinnig. En är på baksidan. Aj! Han skjuter igen mig! Skjuter! Så är det enda han satsar på. Ja. Jag spyr alltså. Det är en till där nere. Yes. Har du... Ja, snyggt. Ja, det kan ju lura dem i tur på. Ja, helt och hållet. Jag stör ihjäl mig på människor som gör så. De förlorar hellre gamet och dödar dig än att ha ihjäl dig. Va, du sköt emot han ändå slant då och skjuta på mig. Ja, visst. Som jävla nöt. Kom igen, var klar. Jävla stolpe. Jävla stolpe iväg. Åh! En andra huset blir bort till höger, man. Ja. Okej. Okay. Fan. Jag hoppar ner i huset där borta. Yes, boy. Jag såg en i alla fall. Hello? I am from Jehovah's. Yeah, Jehovah's. Har du hört om Jesus Kristus, vår befriare? Är det jag tror på? Jag vet inte. Jag lyssnar aldrig när de kommer. Alltså brukar de har alla, alltså det kanske är för att jag bor inlåst. Det är jättekonstigt, men ja. Alltså jag bor inlåst i en källare. Som i Toon, som en liten prinsessa. Har han inte höger? Där ja. Jag fattar inte riktigt var jag kom upp någonstans på. En till. Aj då. Aj, aj, aj. Whiffade varenda skott där. Skulle ingen granat eller någonting? Nej, jag har ju inte det. Nej, utsidan. Ja. Höger och vänster.
kameran. Come at me, bruh. Bröv. Röv. Röven. Röven. Inget kul. Inget kul. Då löper vi igen. Kill him! Han sköt ihjäl han alltså. Ja. Jag tänkte jag ta hans polare först. Ja, du tänkte det. One man! On a hill! Without his fudge! I miss my fudge. He's doomed. Va? Ner till höger. Ja, jag vet inte vad de har sköt på där. Ett jumpskott där då. Skulle vara snyggt. Är jag själv eller? Jag är lite smått vilsen. Ja, så lite ut så faktiskt. One man, one desire. Please his body, Fudge, who's dead. He couldn't protect his body. They killed his friend. One man, to vengeance them all. Nu är jag innanför ringen i alla fall. Där kommer en bra fram där. Ja, jag så. Det är perfekt att du är mina ögon och öron också. Ja, vad fan. Frågan är om han fortsätter löpa eller om han stannar. Han fortsatte löpa. Men. Det ser ut så ju. Jag ser ingen annan i alla fall. Nej. Åh! Oh. Ja, det ser ut som du siktade på honom för mig. What the fuck? One man down! 18 to go. Nej, inte riktigt. Nej, 10 kvar. Nej. Hade inte en massa grejer då? Jo, där ligger. Inget jätteroligt dock. Mm. Han blir nog lite sur i alla fall. Där! Han har inte sett mig än. Och det är bakom det huset med. Oj, de har lite grejer. Det hade de sannoliken. Vet inte vad jag ska välja riktigt. Alltså den pistolen gör så jävla ont alltså. Ja, jag vet inte. Sex stycken kvar. Känns inte som jag kommer använda pistolen då. Ja, där kommer kom det. Två snipers. Det kommer från lite mer vänster va? Till höger menar. Ja, där är det. Han var jävel på att sikta den andra där. Där. Till höger. Fan, träffa då. Jag tycker det är mitt på. Vissa av dem i alla fall. Skit i det då. Och någon annan döder dem. Ja, de fightas mot någon annan nu så. Eller nej, han sköt bara sönder trädet. Är det under dig? Ja. Nej, jag kommer dansa med. Åh, snyggt. Jag hatar när jag måste ladda om.
Ja, nu får du inte bli snipad för nu dör. Ingen armor heller. Hej, Micke. Hej, Picka. Kommer du med en strumpa? Hej. Fyra kvar. Yeah boy. Det var konstigt att du fick båda från den här dansen. Eller ja faktiskt. Själv. Ja, mig själv tycker jag var jättekonstigt att inte det plingade till där och jag började dansa. Men att jag inte fick handen andra med är jävligt lustigt må jag säga. Corona-linen. Rocket launcher! Nej. Nej, men lite armor eller? Ja, det är inte fel det. Han har en jävla rocket launcher istället såklart. Kom två stycken svarta dig. Kom massor. Oh. En smart. Alltså jag träffar han igen. En gång till då, pika din jävel. Vad faller de andra då? Jag vet inte alltså. Ja, där borta. Där inne är det där söndriga va? Ja, jag tror det. Det är bra att de skjuter på dem i alla fall. Ja. Jag tror de två är farligast där borta, så låt dem skjuta dem annars. Ja, det går på dem. Jag försöker komma nära i alla fall. Hä? Undrar om han sover. Ja, nej. De är ju innanför ringen dock. Och de håller på att byggas. Oh! Nej! Tredje plats. Oh, de var två där. Fan, jag kom där. Ja, det var ah, shit. Jag skulle nog inte lö- jag trodde han var själv där vid, så det var därför jag sprang emot han. Ja.